Då var man här igen. Med block och vässa denna hofta ensam. Och nu skriver jag till alla dem jag älskar, dem jag aldrig träffat, dem som känner mig och alla andra. Förklarar hur jag mår men ni kommer aldrig fatta. Jag tittar upp och ser bilden av en svart himmel. Har svårt att se mig själv i ansiktet. Ser mig i spegeln men ser bara mitt yttre skal. Men insidan lever i hopp om att bli lycklig en dag. Chippa efter luften och tänker tillbaka på tiden med Rickard som unge. För livet börjar med föräldrar som skäller. Så vad händer med ungen som sitter skrikande ensam i barnsängen? Pendlar mellan föräldrar som såg han som sin ägodel. Och klämde sig mellan varenda vecka ingen jävel ser. Vad som sker med killen och inuti han för skalet visar motsatsen till hur skitigt han haft det. Min penna och mitt blod. Det är texter i form av bläck. Lämna mig aldrig. Lämna mig aldrig. Det är så jag känner blocket, pennan, de är mina enda vänner. Min penna och mitt blod. Det är texter i form av bläck. Lämna mig aldrig. Lämna mig aldrig. Det är så jag känner blocket, pennan, de är mina enda vänner. Man här igen. Med block och vässad penna, ofta ensam och nu skriver jag om blotta känslan att få känna ett tag. Att alla bitar är på plats, men det lär jag aldrig uppleva. För livet är kast, fyllt i toppen med hat och kärlek är bara skit. För det ska vara vackert, men det kan få en att vilja ta sitt liv. Alla vill åt mig, slå mig och dra mig ner. Och varenda morgon känns som början på dagen. Det slutet av mitt liv, början på något nytt. Men dagen slutar likadant och jag är åter på flykt från mitt förflutna som är så nära in på huden. Och detta ger mig känslan av att jag vill nå slutet. Vill hålla gråten inne men misslyckas. Tänker på de gånger då jag fått mitt hjärta tillknycklat. Jag har en enda önskan, att livet var bra. Men utan mitt liv hade jag aldrig blivit jag. Min penna och mitt blod. Det är texter i form av bläck. Lämna mig aldrig. Lämna mig aldrig. Det är så jag känner blocket, penna, de är mina enda vänner. Min penna och mitt blod. Det är texter i form av bläck. Lämna mig aldrig. Lämna mig aldrig. Det är så jag känner blocket, penna, de är mina enda vänner.